someone who has to leave alone. Good defensive effort, brilliant contending at the first attempt, but the second is too much. It looks good. That is perfect. The puck is there. Ah, yes. That's the second Norwegian score. Lyckas reda ut och då kan det bli en kontring åt andra håll istället. Mathis Olimb mellan menen och avgör. Lika aktien som på blå linjen för Frölunda. Mathis Olimb med pucken här. Mathis Olimb spräcker nollan. Och skottet i mål! Ha, ha, ha.